Varmt välkomna till Stora Aktiedagen i Stockholm. Jag heter Bengt Söderberg och är moderator. Och jag kommer att leda frågestunden efter föredraget. Och då kan ni som sitter här i lokalen ställa frågor till föredragshållaren. Och nu välkomnar vi Ove Hansson, vd för Concilium, som ska presentera företaget. Varsågod. Tack så mycket. Jag vill tacka alla som har valt att komma och lyssna på Conciliums presentation idag. Jag har varit vd för Concilium de senaste 18 åren så att jag hoppas jag vet vad jag pratar om. Det, Concilium har valt nu att fokusera på säkerhet och sälja ut övriga verksamheter. Vi har sålt navigationsdelen i mitten av det här året. Vi har eh, avvecklat några verksamheter och vi får diskussioner om, om försäljning av andra. Vi omsätter ungefär 1,5 miljard vi har ytterligare vad vi kallar joint Venture som vi inte konsoliderar som omsätter ett par hundra miljoner. Som är intressebolag av olika slag. Vi har, det kan vara antingen ett marknadsbolag eller det kan vara ett bolag som vi har integrerat bakåt och köpt in oss i ett, en, någon av våra tillverkare för att ha bättre koll på hela kedjan. Vi har idag byggt upp en global organisation som, har, som ger oss en, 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 en verksamhet i ett stort antal länder. Vi har drygt 60 kontor idag i 29 länder. Consilium är ett globalt säkerhetsföretag och när vi tänker bort allt det övriga som har funnits i konsilium. Och vi är fokuserade på ett antal nischmarknader där man ställer höga säkerhetskrav. Vi försöker inte konkurrera med stora volymer med Hanniwell, Taiko utan vi är inne på nischmarknader som ställer specifikt höga krav. Och då pratar vi om marinmarknad, kryssningsfartyg, handelsfartyg gastankfartyg. Tåg tunnelbana som har visat sig vara ett sånt område Offshore-sidan, Mycket energi power stations Men även olje och gasindustri på olika applikationer Och det är för de verksamhetsområdena som vi utvecklar våra produkter Det är för de områdena som vi ser till att vi, har, att vi är riktigt duktiga i vår organisation och kan ge kunderna ett bra erbjudande vi har byggt det runt en stark corporate image Vi har på allt vårt marknadsmaterial Att eh, When safety matters Ja, det står där nere någonstans Men eh, det är också vår absoluta målsättning Att när, kund, när kunden vill ha någonting för säkerhet Ja, men då ska man vändas till Consilium Och det innebär att det kräver att du har Produkter med en viss teknisk nivå Du har en, en hög kompetens för applikationerna och det kommer tillbaka till det senare och det, det är oerhört viktigt men det krävs också att man är en vad vi kallar tillförlitlig leverantör det vill säga att vi har ett globalt servicenät som gör att vi kan erbjuda service alla, alla timmar på dygnet, alla dagar i veckan och alla veckor på året och det är inte bara att vi säger så utan vi är definitivt inom våra nischer, tror jag den som är absolut vassast när det gäller just den delen. Och vi har många kunder som väljer oss därför att vi ger bra support runt om i världen efter man har köpt produkten. Vi säljer den inte bara till ett bra pris. Consilium är ju då ett nischartat företag vilket gör att för att få volymer krävs det att man har en global verksamhet. Så förra året var 88 procent av försäljningen utanför Sverige. Det kan ibland vara 95, det varierar lite grann på vad vi har gjort i Sverige till svenska redare. Vi har 68 procent av alla, alla anställda finns utanför Sverige. Så vi är definitivt ett globalt bolag. Mycket business ute i Asien, men också i Nordamerika, Mellanöstern och Indien och övriga länder. Consiliums organisation ser man ju på den här kartan. Vi finns hitvis med en Ganska tung inriktning mot, mot marin, offshore och liknande Så finns vi efter kustområdena i många länder Och vi lägger ständigt till ett eller två bolag varje år Vi hade år 2000 så hade vi tre, styck, tre länder vi täckte in nu, nu täcker vi in 29 länder Och i år så har vi lagt till Kanada och Frankrike Frankrike kom nog till i slutet av förra året men formellt i år och vi har lagt till Danmark i år också som är ett Dan Danmark som är marknad för landsidan då, med försäljning till sjukhus, större industrier och speciella fastigheter. Och det är vår allmänna strategi att vi vi lägger till något bolag varje år och när vi kallar det marknadsbolag så innebär det det bolag som står för försäljning, service, support till kunderna runt om i världen och för varje bolag vi lägger till så blir vår support till kunderna lite bättre. Och i alla länder som vi har gjort någon etablering den föregås givetvis av en analys och vi ser att här finns det tillräckliga volymer, det är intressant. Men i stort sett alla länder så har vi kommit fram till att marknaden var större än vi trodde, volymerna blir större än vi hade tänkt oss. Vi har två affärsområdet. affärsområden, det största affärsområdet för marinen safety, ja, de säljer brand och gasdetektionssystem av olika slag. Det kan vara värme, rök, gas, det kan vara flamdetektion, oil, oil mist detection, oljedimdetektion. Vi säljer till marinsidan, vi säljer till Offshore-sidan. Tåg, tunnelbanor, som har blivit en viktig ett viktigt marknadssegment för oss som ställer höga säkerhetskrav. Speciella typer utav fastigheter, typ eh Ja, nu är det Astra men det kan vara Volvo, Volvo har, har vårt system i alla sina fabriker både för Volvo lastvagnar, Volvo personvagnar. Du kommer hitta oss på Sveriges Radio, det är en tillräckligt speciell fastighet för att det ska passa oss. De flesta sjukhus finns vi på. I i det andra affärsområdet, Safety Engineering, så har vi börjat plocka bort en hel del saker men det är produktdelen precis som på den andra sidan som vi behåller och där säljer vi mycket till olje och gasindustri, kraftverk av olika slag, till offshore-sidan. och det här, det här är ju så att säga den andra delen, här, här har man detektion och alarm. Det här affärsområdet kan inkludera detektion och alarm men huvuddelen där det handlar om, om släckningssystem och olika slag. Tittar vi på konsiliums marknadsstrategi så är det ju att fokusera på nischmarknader med höga säkerhetskrav. och Det är, som jag sa tidigare, marinmarknad, olje-, gas offshore, industrisidan, tåg, tunnelbanor det, från att det inte har funnits några krav alls på tåg och tunnelbanevagnar så har man ju nu ställt hårdare och hårdare krav och man, man kräver säkerhetsnivåer av samma typ som du har på Offshore-sidan. Du har fastigheter med högt Högt skyddsvärde, då passar det oss väl. Powerstations, kraftverk av olika slag, det har samma sak, stora värden. Och så gör vi en ordentlig satsning också hela tiden på eftermarknaden. Vi inte bara tar eftermarknaden som dyker upp och säljer reservdelar utan vi bygger upp en riktigt bra after sale support till kunderna. Vi har till exempel på marinsidan byggt upp ett unikt system som innehåller alla våra historiska gamla leveranser. Där man, när en person går ombord och ska göra service i Singapore så kan han se att det här fartyget som kommer in som har särskilt IMO-nummer, de har den här produkten från Consilium ombord man kan se vilken mjukvaruversion det finns där. Han kan se vilka tidigare servicer vi har gjort på den. När det är något återkommande problem vi har haft eller vad är det är frågan om. Så att när han går ombord på fartyget så kan han lösa problemet första gången. Och vi mäter alla. Allting betraktar vi som ett misslyckande om vi inte lyckas lösa det första gången vi skickar ombord en servicetekniker. Och vi är nu det enda bolaget som vågar lova, lova kunden first time fix. Vi har en produktstrategi som matchar det här. Vi utvecklar och äger ett stort antal vad vi kallar high quality products och vi har olika varianter utav rök värme, som är godkända för de här olika speciella applikationerna med det att den får installeras på marina fartyg, sil 2 e offshore, Ramse tåg, tunnelbanor och så vidare. Totalt sett så har vi mer än 500 olika typgodkännanden och klassgodkännanden. Vi har eh, gasdetektion, både fast portabel med mera. Flamdetektion, det är det enda bolaget i världen som har vad som heter visual flame detection som är en extra säkerhetsgrad, det är sånt som vi marknadsför direkt till de här stora oljebolagen som BP och Statoil med flera, Statoil har nu bytt namn. Men vi har även utvecklat en trippel IR som är vad ska jag säga, standardmodellen som de flesta använder. Men vill man ha något riktigt bra då betalar man för visual flame detection och då finns det bara konsiler att välja på. Annars får man nöja sig med det andra. Oil miss detections, man har i maskinrum för att upptäcka oljedimma som är normalt skälet till att det börjar brinna i ett maskinrum på ett fartyg. Och så har vi ett antal släckningssystem, fasta mobila, vattenskum olika skumblandningssystem. Compressed där som är, där vi är unika också, som är en, vad ska jag säga, en speciell typ av, av släckning med miljövänligt skum som gör att man behöver mindre vatten och mindre skum och ändå så är en effektivare släckning. Och Vi har gått igenom nu ett antal faktiska tester med de här stora oljebolagen. Senast vi gjorde något i Europa här för ett halvår sedan och sen så har vi gjort nu bara för några vecka sen ett stort test i USA och Texas där man i full skala testar det här och det där tror jag kan bli något riktigt bra. Så här sker det då inom ramen för vår produktstrategi. så... Sker ju stora investeringar i produktutveckling. Och det är absolut nödvändigt om man ska ligga i framkant. Tittar man på. Eftersom vi säljer vi hela världen. De här marknadssegmenten ni ser. De är ju lite vad ska jag säga, allmängiltiga globala viss, investeringar i tåg, tunnelbanan är en väldigt långsiktig sak men mycket annat löper löp ju utifrån världsekonomin och världsekonomin bortsett från den här dippen 2009 som alla ni som investerar i aktier har säkert historisk kunskap om vad det var för någonting bortsett från det så har ju världsekonomin legat på en tillväxt av knappt, 8, knappt 4 procent 3,7-3,8 och sen den Senast jag såg någon sån här så gjorde man en prognos att bra det fortsätter. Sen är det givetvis konjunkturellt betingat men det är ju hygglig, hygglig tillväxt i världen generellt sett. Där då givetvis Kina och Japan ligger väldigt högt. USA och Europa ligger på en annan nivå och Japan är under dem. Och den världen lever vi i och tyvärr så är det inte riktigt så här bra tillväxt i marinvärlden därför att det, det indirekt så är det ju så det vill säga antal, antal miljoner dödviktston med, med tonnage det växer ungefär så här och fortsätter att växa på det sättet. Men man bygger större fartyg och man behöver inte två brandlar bara för att fartyget blir större men man kanske behöver lite fler detektorer. Så att en tillväxt i antal fartyg ligger ju mera i den här mer i den där takten men eh, lika full så är det ju världsekonomins tillväxt, det är vad som styr hela den här tillväxten. Det är den ena basen. Den här var att, för att välja 17 för att få erkänna mina begränsningar, IT-tekniska begränsningar, jag lyckades inte ladda ner 18. <laughs> inte så det blir en snygg bild men det är ungefär lika, det är inte så stor skillnad. Det är renewables, förnybar energi, växer lite mer men vad som, vad som är ett faktum är ju att efterfrågan på energi i världen fortsätter enligt alla prognoser att växa. Visst kol slutar växa och någonstans kanske till och med minska lite grann. Men gas kommer fortsätta växa. Olja, ja, ungefär lika. Renewables kommer säkert ta en större andel än vad man har här som är bara den där lilla. Men eh, lika fullt så i vårt intresse så är ju att energisidan växer för vi säljer säkerhetssystem både till, till eh, det kan vara kärnkraftverk, vi kan sälja det till gasapplikationer av olika slag, gaskraftverk, oljetankar, oljeanläggningar, oljeprodukter. Vi säljer renewables, vi säljer brandlarmssystem till, till vindkraftverk, vi säljer stora säkerhetssystem till, till solenergi, solenergikraftverk. Så att det, det i sig, hur det växlar mellan dem spelar mindre roll. Det är så att i, I västvärlden, i osd länderna eh, framförallt i Europa och USA då, så är det ingen tillväxt i efterfrågan på energi. Men befolkningen i världen växer och framförallt i Asien så finns det många länder som behöver öka sin energiproduktion. och eh, det finns en underliggande mark, precis som det fanns på, på marinsidan så finns det även på energisidan en underliggande tillväxt i marknaden. Concilium har, jag kan inte säga, eftersom vi rapporterar nu på fredag så får jag inte säga någonting om vad som har hänt efter det här. Men januari till juni så omsatte vi ungefär 750 miljoner, 748. Året innan var det drygt 800. Vi har en net sales. Eh, för, förlåt, orderingången var sån. Net sales var lite bättre än förra året. Ebitda var lite bättre än förra året, 107 mot 101. Och eh, ungefär samma marginal. Och eh, Concilium framförallt just nu jobbar ju med att omstrukturera koncernen så att vi blir helt inriktade mot säkerhet och det har tagit mycket Kraft och fokus från Från en del andra saker men det När vi väl har kommit fram dit så, så kommer man ju se att vi kommer att ha Lite bättre marginaler lite mindre kapitalbindning lite högre avkastning därför att eh, Produkt eh, Mera produktdelar i det vi säljer det vill säga det vi har inom, inom säkerhetssidan kommer ju att ge en annan marginal än när vi har haft en stor del också stora, säker, stora system med mycket externa produkter och binder framförallt mindre kapital. Ser man konsilium i i, i framtida marknadspotential. Ja, vi ser som jag visar på de här graferna att vi har en långsiktig tillväxt på våra nischmarknader i botten. Sen kan vi, påverkas vi också av alla konjunkturella upp och nedgångar. Just nu så har vi en, en situation då man bygg, har byggt under ett ja, Par år väsentligt färre handelsfartyg vilket gör att det, det har ju minskat vår volym på den sidan ganska ordentligt. Vi har inte tappat marknadsandelar. Vi har ökat den i procent men vi har tappat den i kronor. Däremot så har man Byggt eller beställt byggt är fel att säga men beställt väldigt mycket kryssningsfartyg Och de har vi tagit en stor andel av oss att vi har stora marknadsandelar och speciellt inom vissa sådana här specialsegment så det Det är positivt för oss, för kryssningsfartyg kommer att byggas väldigt många de närmaste fem åren det är inte bara ett år utan det är fem år framåt Det ser ut som att man beställer lite mer handelsfartyg nu men det, det är fortfarande från en låg nivå Vi har ju Tåg och tunnelbanesidan har utvecklats positivt. Det är en enorm efterfrågan runt om i världen på, på säkerhetssystem till tåg och tunnelbanor. Landsidan har utvecklats väldigt bra för Konsilium. Från att ha varit en väldigt liten del så är det nu staden växande varje år. Och eh, oljegassidan, ja vi är precis som alla andra bolag i den världen. Det, det, är ju inte, det har inte varit någon höjdare de sista två åren. Det, vill säga, det är bara frågan om hur mycket pengar vi har valt vi ska satsa varje år på marknadsföring på den sidan. Att vi skulle få tillbaks dem kortsiktigt, ja men det, det finns inte. Eh, Tittar man sen på det andra som driver vår marknad det är ju att kraven på säkerhet och miljöstandarder ökar inom många utav de här nischmarknaderna och det är positivt för Consilium som jag berättade om vårt sådana här uh, Compressed Air uh, Foam system som är unikt i sig som uh, ger bättre släck, släckning trots att det använder eh, miljövänligt skum. Det vill säga utan flori. de här florinerna man har tillsatt. Ni har säkert läst i tidningarna hur man har släppt ut eh, eh, skum från, både från flygplatser och från brandkåren. Ut och testar och så vidare. Och det får man inte använda längre. och Det, det gör att, att vi har utvecklat ett system som är anpassat till det. och som är unikt i det fallet. unikt i och sen har vi vår satsning på eftermarknaden. En hel del utav det vi har tappat på inom vissa segment på nyförsäljning har vi kunnat ta tillbaks genom att erbjuda mera utav eftermarknadstjänster, uppgraderingar av gamla system med mera. Och sen så ligger det ju i, i det här, ska vi lyckas, hålla oss i framkant utav de här nischmarknaderna ja men då gäller det att man har en satsning på R&D som matchar det där därför att det det gäller ju att man har lite speciella produkter som är gjorda för de här specifika nischmarknaderna. Ut, har ett vanligt brandlarmsystem och så sätter de borde på ett tåg så kommer det garanterat att fallera. Och egentligen så man en gång kom in på den marknaden. Det är, det är samma sak inom flera andra applikationer det vill säga ett vanligt standardsystem kommer inte att fungera på, på våra speciella nischer. Jag har en minut och tio sekunder till godo med den, den tänkte jag <går> bjuda på. Jag har inte mer att säga, då får ni ställa flera frågor istället. Ja, men då får vi tacka så hemskt mycket mm. för ett väldigt är, ja. intressant föredrag. Och, äh, du är välkommen över hit för en ja. frågestund. Mm. Så ska vi. Tänkte börja med en. En fråga här. Har, hur har Concilium har märkt någonting av den senaste tidens oro i världskonjunkturen? Har har det påverkat, påverkat Nej, det, det har den inte gjort. Utan vi lever ju i de här stora globala cyklerna, det vill säga om man går bakom marinsidan. Det är ett stort antal rederier i världen, tusentals rederier i världen som fattar långsiktigt. Ett fartyg ska leva i ett handelsfartyg i 20-25 år, ett kryssningsfartyg kanske ska leva i 35 år. Deras investeringshorisont är något helt annat. Så att, de här stora kryssningsrederierna kommer att göra stora beställningar nu De närmaste åren och gjorde stora även förra året och i år Och det gör de helt oaktad konjunktur. Medans givetvis när du rör dig i, i, i och nu gör, rör industribyggnader, sjukhus som, som marknaden för men ja, men det påverkas inte kortsiktigt av konjunktur. Däremot är det som är definitivt konjunkturkänsligt. Det är ju ändå handelsfartyg som styrs lite grann av fraktrater upp och ner. Vi säljer mycket till olika militära fartyg men det är helt okänsligt för konjunktur. Handelsfartyg rör sig upp och ner. Och, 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 inte minst som jag sa. Det, den har ju inte varit någon höjdare de sista två åren. Nu ser det väl ut som om det skulle vara lite positiva signaler från Norge. Som jag såg där i fredags, Att Det skulle investeras mera. Och, och, det, det är något man kan hoppas på. Just det. Och Inom vilket segment, och även kanske geografisk region, var, var ser du största möjligheter till framtida tillväxt för Consilium? Vi har ju vuxit en hel del ute i Asien och jag tror fortfarande det finns mycket mer att hämta där. Vi, vi eh, gjorde förvisso en satsning nu senast i Kanada och ser att vi kan öka vår volym där ute, ta mera marknader. I, i, vi, vi, vi är stora i USA men Kanada har vi varit lite tunnare men nu, nu gör vi någonting åt det. Men jag tror ändå i Asien där är befolkningstillväxten investeringarna, de är stora. där ute. Jag tänkte också lite grann på konkurrenssituationen. Vilka är era främsta konkurrenter? Skulle jag säga? På, om vi tar marinsidan, för vanliga handelsfartyg så är ju den största konkurrenten, den Norska Atronica, som ägs av amerikanska UTC. Har varit så alltid, men tittar man på marinsidan så var vi för ja, 15 år sedan, då var vi lika stora. Idag är Concilium tre gånger så stor. Och där, där har vi ju tagit marknadsandelar. Eh, där fanns tidigare, som hyggligt stor, eh, amerikanska Taiko. Men de är, inte, eh, de är inte lika stora längre på, på marinsidan. De har tappat marknadsandelar. Stort där. Och så finns det ett antal lokala företag som, som säljer. När du kommer till kryssningsfartygssidan så jag ska säga, det är det och Atronica och Sen finns det ett italienskt bolag, också, men vi äger 40 av dem. Så att det, Vi tar nästan de orderna också. Och fler finns Det inte. Det finns inga fler som en, en kryssnings, ett kryssningsrederi accepterar. inte. att Oavsett pris accepterar de inte att ta, ta en, en liten ny spelare. Det är liksom alldeles för mycket på spel. Vi ska se om vi har några frågor från publiken. Ja, där, Varsågod. Ja. Nej, det hade inte något med att göra med att ta Jag kan fram rapporten. Mm. repetera frågan bara så hörs. Jo, det den senaste kvartalsrapporten, att den blev senare senarelagd. Ja, hade inte, hade det inte något med, hade inte något med tiden att göra, utan den processen fungerar likadant varje, vid varje tillfälle. Men vi hade sånt som vi hade tänkt få någon dag till att bli färdiga med. Får vi får se hur det blir. Vi rapporterar nu på fredag. Ska vi se. Hade vi fler frågor från publiken? Då funderade jag lite grann på hur ser, hur ser egentligen ägarstrukturen ut för Consilium? Konsilium har en huvudägare sen gammal, som är ja, familjen Rosenblads bolag som äger ungefär 50 av aktierna. Och sen så har vi en, ett annat marinbolag, som svenskt bolag, MCT Brattberg som äger ungefär 18 av aktierna. Sen är det spritt på mera, mindre aktieägare. någon som äger en 4 och några som äger 1 och 2. Okej. Vad har ni för... Ut delningspolicy eller utdelningsmål så att säga. Ja, vi har haft som, som målsättning att vi ska dela ut 25 procent av vinsten. Nu har det inte varit eh, läge att göra det förra året men, men eh, det, det är den långsiktiga målsättningen den har vi inte ändrat på. Okej, okay, just det. ser vi några mer frågor. Då tänkte jag höra om allt nu går det enligt plan vad skulle du säga att företaget i så fall befinner sig om tre år och vad är strategin för att nå dit? Om tre år så har vi fortsatt att växa inom vissa segment. På marinsidan så behåller vi vår starka position och så rör vi oss uppåt och neråt med marknaden. Där kan vi inte påverka, där kan vi inte ta större marknadsandelar, inte väsentligt mycket. Inom vissa segment kanske. På landsidan har vi fortsatt och vuxit och är mycket större. Tåg, tunnelbana har blivit ännu större, det fortsätter och växer. Och förhoppningsvis så har det här med olje och gasindustrin hämtat sig och, och där har vi en hygglig marknad. Och vi, kan, vi, kan ha en, vi kan ha en ganska bra tillväxt bara inom de segment som vi håller på med. Sen har det alltid varit så att vi, vi har hittat nya applikationer och segment för våra produkter men än så länge så är det de här som gäller. Och eh, idag, var, var tillverkas era produkter i huvudsak? Var finns de största produktionsanläggningarna? Eh, Concealum utvecklar och äger alla sina produkter. Sen har vi, eh, sen har vi slu, slu, huvuddelen av slutmontering sker i Sverige, i Göteborg. Eh, test-slutmontering, ofta sådana här fattester med kunder på större system som kommer och tittar på dem i förväg. Medan vi har en del tillverkning i Kina. Vi har en hel del vad vi kallar projektingenjörer som sitter i Korea och Kina. Det som byggs, fartyg som byggs där ute, där sker mycket av projekteringsarbetet på plats i Korea och Kina. Det vi gör i Sverige då blir, blir specialfartyg till kryssningsfartyg. -fartyg och liknande. Det gör vi i Sverige. Projekteringsarbete, det som är för vanliga standardfartyg det sker i, i Korea Kina. Okay. Vi har även en produktionsenhet för montering i, i Kina. Okay. Och, eh, om det skulle bli en sättning i konjunkturen idag. En del är ju rädda för det. Vad, Om det skulle bli en konjunkturnedgång, hur mm. är er finansiella position för att klara en sådan? Vi har, ju alltid, vi har ju alltid, just nu så håller vi på att sälja av en del saker som, inte, som inte tillhör vi kallar säkerhet och det ska förhoppningsvis frigöra en hel del kapital. Men det är oaktat så har vi alltid klarat de här nedgångarna ganska bra därför att mer än 50% procent av volymen kommer från eftermarknaden och eftermarknaden kan jag säga, den har inte, vi har mätt det sedan år 2000, vi har mätt det i 18 år och den har inte minskat en enda gång under 18 år. Det här året, dippet jag visar er som ni är säkert medvetna om 2009 när världsmarknaden gick ner. Det var ett år då vår eftermarknadsförsäljning stod på stället. Den ökade lite grann men inte mycket. Och det är det värsta som har inträffat oss på 18 år. Det är att den har ökat lite grann och inte mycket. Okej. Okay. ska vi se om vi har någon till fråga ifrån publiken. Inte det. Jag tänkte, en, om man ser det på lite längre sikt, eller det är en utveckling som pågår nu, men inom fartyg att man vill, om man inte vill driva dem på olja, man ska gå över till LNG, driva mm. dem på det, eller elektrifiering, ja. liknande, kommer det att ställa andra krav på säkerheten, är det, en, är det ett hot eller en möjlighet? Eller är det, är det ja, LNG oklart. tycker vi om, det har vi redan sålt lite grann. Det vill säga, då krävs det mera säkerhetsutrustning ombord, då krävs det gasdetektion även för den här LNG-driften inte bara för, för fartyget i övrigt. Så att det, när det gäller eldrift ja, men då blir det, eh, vi säljer ju inte någonting specifikt till mo, mo, motorer. Så att eh, den Fartyget behöver ju samma skydd för brand, bränder i alla fall. Just det. Ja och Därmed var tiden ut. Och då får vi tacka mycket mm. för en väldigt Tackar. bra presentation. Tackar. Tackar.